Ja, vi är ju som bekant redan inne på det nya året. Julen är utdansad för länge sedan. Och för många av oss så har det blivit dags att återgå till jobbet, rutinerna och vardagspusslet. Ja, men hur ska man göra för att kanske minska den där jobbångesten som ju kan krypa på lite och hitta motivationen? Det går och det finns många knep att ta till, det menar Ami Henvike som är beteendevetare och föreläsare. Välkommen! Mm. Tack så mycket. Du, Ami, varför är det ofta så förknippat med ångest, om man nu ska använda det ordet, att gå tillbaka till jobbet efter en längre tidsledighet? Det första man kan säga är att det är fullkomligt naturligt. Därför att efter en längre ledighet så har kraven sänkts. Du har haft det lite lugnt och lite skönt. Och sen ska du komma tillbaka till jobbet med såklart ökade prestationskrav och krav överhuvudtaget. Och då är det här ett sätt för både kroppen och hjärnan att förbereda sig och varva upp. Genom att få lite ångest, lite oro inför det som komma skall. Så att det första jag brukar säga är att det är ingen fara. Det är okej att känna lite oro inför jobbstart. Mm. Det är liksom normalt, men sen ska det väl inte gå överstyr kanske? Nej, absolut inte. Men en ganska bra, en bra förhållningsregel där, det är att man försöker att hitta acceptansen. Ja, nu känns det lite oroligt inför jobbstarten. Och att det är inte tanken som räknas, det brukar jag komma tillbaka till. Det är inte tanken som räknas, utan det är vad vi gör med de här tankarna. Mm, just det. Och det är förstås ett led i då att kanske slippa och minska ångesten lite grann. Ja, precis. Att minska ångesten kan man göra på lite olika sätt, men och det första tycker jag är just att hitta acceptansen i det. Nu känns det lite oroligt. Det är okej. Och det är helt okej. Och det gäller inte bara mig, det gäller min chef, det gäller mina kollegor. En annan bra grej är att ångesten ökar ofta när vi känner en ökad känsla av icke-kontroll. Så att det vi kan göra för att öka upplevelsen av kontroll i uppstarten är ofta ganska bra. Så att inför en ledighet så är det jättebra att planera upp. Okej, vad händer första veckan? Vad händer första två veckorna? Så att jag har lite koll på det. När du ska komma tillbaka? Exakt. Ah, ja, ja. Om jag inte har gjort det inför den här jobbstarten så kan jag ju i alla fall göra det under de första dagarna. Så jag får lite koll på läget. Vi hade ju igår en spännande gäst som visade oss hur man gör sin egen kalender. Alltså analogt, inte i telefonen bara, utan man ser verkligen vad man ska göra. Så det är ganska bra faktiskt, tänkte jag. Verkligen. Men du, om vi pratar om det här med ångest då, hur mycket, om man nu går och sätter ett mått på det, är det normalt att ha för att det ska vara okej, så att säga? För det kan ju vara för mycket också. Då måste man göra någonting åt den saken. Men menar, hur, ja. Absolut. Så det första är att det är väldigt normalt att känna lite oro och lite ångest inför jobbstart. Det fina med jobbångest är att de flesta av oss är ju liksom tvungna att arbeta. Så att det här med att göra sig ur ångesten. Ångest känner man ju inför något. Och att göra sig ur det vill säga att börja jobba, det kommer vi alla börja göra. Mm. Så att eftersom det inte är tanken som räknas, du behöver inte slå dig själv för att du inte kan tänka positivt. Ofta får man höra det, men vi måste vara så pepp och vi ska tänka positivt och allt ska vara så härligt. Och det kan nästan bli en dubbelbestraffning som ökar ångesten. Därför att då känner du först att jag känner oro inför jobbet. Och gud vad jag är dålig på att tänka positivt. Så blir det också en ångest, exakt. Ja. Istället för att känna så här, okej, nu känner jag lite oro. Hur ska jag göra för att hantera den här? Och görandet här, det vill säga beteendet, blir ju att komma tillbaka till rutinerna. Så en bra grej kan också vara att ställa om dygnet innan vi börjar jobba. Det vill säga att jag inte, det går att lägga mig tid, att jag äter lite bättre, att jag ja, men gör sådana mer rutinartade saker några dygn innan jag börjar jobba. Så det inte blir en smocka. Ja. Exakt. Mm. För om du dessutom är väldigt trött så får du ju ännu mer oroskänslor ofta. Så att om du ser till att ställa om dygnet och kommer in i dina rutiner lite innan. Och sen är det fina att när du börjar jobba så försvinner ångesten inför det. För ångest är någonting som man känner inför något. Så när du då kommer igång så försvinner det för de allra flesta. Och när har den gått för långt? Ja, det är väl när den inte går över. Ja, men precis. Tänk om de inte gör det då? Exakt. Om man har jobbat en vecka, kanske två veckor och fortfarande känner väldigt stark oro och ångest, då kanske det är signaler på att du är på fel arbetsplats. Och att det är något annat. Liksom. Exakt. Och då kanske man får börja fundera på, ligger den här organisationen i linje med det jag känner i min värdegrund? Får jag utmaningar? Får jag frihet att styra över min tid? Då får vi ställa de här frågorna som vi vet driver engagemang på jobbet. Vad har jag för kollegor? Exakt. Och den tror jag är superviktig. Både i uppstarten nu, när vi alla är kanske lite osäkra, så här, hur var det nu, vad man gjorde. För egentligen är det lite gulligt, tänker jag, med det här med jobbångest. För att det handlar ju egentligen om, kommer jag vara duktig när jag kommer tillbaka? Kommer folk tycka om mig? Kommer det funka? Det är av social karaktär på något sätt. Många av de här oroskänslorna kommer. Mm. Så då tänker jag att om vi kan vara ännu
ännu bättre på att peppa varann, berömma varann, hjälpa varandra. Precis i uppstarten när vi vet att de flesta har lite att struggla med. Sån där. Då kommer också det göra att det här kanske inte bara blir någonting dåligt. Det här kanske blir någonting som för oss varandra närmare faktiskt. Ja. Men sen tänker jag också att det inte minst lika viktigt att man faktiskt har ett liv utanför jobbet också. Jag menar, man tänker, alltså, visst, vissa går in och så är det jobb som gäller. Exakt. Och man vill göra karriär och jobbet betyder extremt Exakt. Mycket. Men jag tänker att det kan ju vara så. Jag tror det är rätt många som känner att de inte har liksom idealjobbet, eller man ska Absolut. Uttrycka det. Och att man då måste krydda livet utanför också. Absolut. Att jobb är ett jobb och sen gäller det att ha någonting runt omkring. Det är väl också viktigt? Det är jätteviktigt. Samtidigt, ett jobb är ett jobb, det är det. Men de flesta av oss som har jobb, och då ska man säga att då har vi ju tur, vi som har ett jobb. För då har ju vi ett sammanhang, en gemenskap. Mm. Och vad vi än har för typ av jobb så innebär ju ofta att arbetssituationen att vi har någon typ av gemenskap, någon typ av flocktillhörighet. Mm. Jag menar inte att man bara ska gå dit och att jobb är ett Nej. Jobb, men jag menar bara att det kan ju vara olika viktigt Absolut. För olika människor. Att det också är viktigt att se till att man har någonting utanför jobbet. Absolut. Man kan ju skaffa jättemånga barn. Som jag har gjort. Eller hur? Och då blir det ganska lätt att komma till jobbet efter en lång ledighet. Det är liksom jätteskönt. Ja. Du, Ami, vi ska summera detta som du har pratat om i en punktlista för att kunna hitta lite jobbglädje. Då. Planera upp jobbstarten, det var du inne på. Ja, att få lite kontroll över den första veckan, första dagen. Blanda upp jobbet med roliga saker. Ja, försöka planera in små korta fikapauser med en skön kollega. Och framförallt, om jag känner att jag är lite orosdriven och känner mig lite låg, dela gärna mer av den känslan inåt. Men se till att inte pusha den utåt, det vill säga börja hitta gnällfaktorer, yttre gnällfaktorer. Det är dålig ledning, det är dålig information, det är dålig hit och dålig dit. För eftersom vi är varandras arbetsmiljö så kommer det här beteendet smitta. Vi speglar ju varandra jättemycket. Vi speglar varandra, så försök att hitta de här små trevliga stunderna, och om du vill dela mer av din egen känsla så gör det gärna. Men se till att inte liksom hitta yttre faktorer. Och det är ju som nästa punkt då. Peppa, beröm och hjälp dina kollegor. Ja. Extra mycket i början. Och hitta humorn och skrattet. Ja, herregud. Ja. Barn skrattar 400 gånger per dag och vi är uppe på typ 15 gånger per dag, varav bara 5 sker på arbetstid. Nej, så, jo, sluta. Inte för er, ni är ju så glada. Nej, men... vi är så roliga. Sa du 500 gånger per dag skrattar 400, barn? 400, ja, och vi 15. Så det är också en bra grej. Skaffa många barn och garva med dem. Jag har 3 stycken som skrattar skrattet. Bakom oss här. Det är mästerkockjuryn. De har väldigt roligt på jobbet, verkar det. Ja, det har de. Tusen tack, Ami. Tack för att jag fick komma. Ja, och välkommen tillbaka. Du ska ju faktiskt komma tillbaka till oss och hjälpa oss med de här frågorna. Det är vi jätteglada för. Stort tack. Ja. Tack så mycket.